Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag gör jag ett fullt ansikte, eller nästan i alla fall, med första intryck. Jag hade inte tänkt att spela in så jättemånga av de här videorna nu i höst, eftersom jag har flyttat till Göteborg i 3 månader för att läsa makeup artist. Ni kan följa allting som har med det att göra här på min kanal. Men jag hade massa grejer som jag har fått hem under de sista veckorna när det har varit för varmt att sminka sig och sådär. Så att jag tänkte att jag skulle passa på att filma den här videon och visa lite nytt smink. Så om ni vill se vad jag har på mitt ansikte idag, hur jag gjorde det här, glöm inte bort att fortsätta att titta, eller glöm inte bort, fortsätt att titta helt enkelt. Och glöm inte bort att prenumerera, för det kommer massa rolig content på min kanal. Idag tittar vi på bland annat Anastasia Beverly Hills Dream Glow Kit. Vi testar nya ögonskuggor. Jag har grejer från Kiehl's, jag har grejer från Becca, Tom Ford, MAC och så vidare. Så att hoppas ni gillar den här videon och vi hoppar direkt in. Okej, så det första som vi ska testa idag är det här från Kiehl's. Så jag har aldrig testat någonting från Kiehl's förut, och det här är deras Glow Formula Skin Hydrator. Och det här är en multifunktionell produkt som går att använda på 3 olika sätt om jag inte missminner mig. Och det är alltså som typ ett serum, alltså under all hudvården, eller tillsammans med din hudvård, eller bara som en primer. Och det är som en primer som jag tror att jag kommer tycka om den här bäst, vi får se. Det är min kompis Elin som också är admin i min Facebookgrupp Smink och Skönhet som har rekommenderat den här till mig. Och ja, jag tänker helt enkelt att vi direkt kör igång. Hur ser jag? Oj. Den har som en, jag vet inte om ni ser, den har som en tint. Lukta gott, lukta lite, inte så mycket. Oj. Jag hade nog inte behövt så mycket, tror jag. Och just det, jag har gjort ögonbrynen också. So perhaps I should not. Första intryck är, den luktar jättegott. Inte starkt, utan den luktar bara väldigt, alltså den luktar naturligt gott. Den luktar verkligen, alltså det är ju with pomegranate extract. Och jag vet inte riktigt hur det luktar, men jag kan tänka mig att det är så här den luktar. Det luktar liksom väldigt fräscht, väldigt lite. Den har gett mig ett jättefint glow på huden, alltså verkligen. Och min hud känns lite kladdigt och väldigt återfuktad. Men jag låter den sjunka in i min hud ordentligt en liten stund. Jag stänger av kameran såklart. Sedan lappar jag också på lite foundation, och det jag tänker använda idag är NYX. Och det här är alltså NYX Total Control Drop Foundation, och det här är obviously inget första intryck. Så att jag bara sätter den på mig och sen så fortsätter vi med videon. Okej, så jag tog på NYX foundationen. Sen kom jag också på att jag ska testa ett puder idag. Så jag plockade bort den concealer som jag hade tänkt att testa. Så jag tog istället min MAC Pro Longwear Concealer. Och det är helt enkelt för att nästa produkt som jag ska testa är ganska speciell. Och jag vill verkligen se hur det funkar tillsammans med concealer som jag är väldigt van vid. Och det här är i alla fall Beccas Hydra Mist Set och Refresh. Och det här är alltså ett puder som har, vad ska man säga? Så här ser det alltså ut, förpackningen, så fin. Lite produkt i den här, det är det många som gnäller över. Stor förpackning, lite produkt. Det här är alltså ett puder ifrån Becca. Och det här står alltså att det är ett ultra transparent, eller translucent, alltså genomskinligt, eller vad man ska säga, återfuktande puder som är som en mist och set. Det här är alltså formulerat med 50% vatten. Och jag har ju såklart för att testa den här super super mycket. Så när Fredrik frågade mig sist, han bara, vill du ha någonting från Sephora? Så tänkte jag att, åh, jag vill gärna testa den här. Så att, för att testa det här pudret ordentligt, så använder jag en, som sagt, en concealer som jag vet hur den funkar. Och det här är som sagt MAC Pro Longwear Concealer ifrån MAC Obby. Och jag har den här för övrigt, om ni vill veta det, så har jag den här i färgen NC15. Så jag ska testa den här, och min kompis Camilla, även hon är ju admin i Smink och Skönhet, har testat den här för inte så länge sedan. Gud vilken skit, det blir såhär direkt skit i förpackning, hatar det. Hon sa det, hon vill inte spoila för mycket, men hon sa det, använd inte en beautyblender för att trycka fast pudret. Så det ska jag inte göra. Så jag tänker bara att jag tar en borste, kanske en, nu ska vi se, jag vill bara att den ska vara helt ren, yes. Setting brush ifrån Real Techniques tror jag, och kommer trycka fast pudret. Så jag tror att jag kommer sen, jag kommer blanda ut mina creases, alltså bara så att concealern sitter fint. Och sen kommer jag sätta det här. Så jag tänker att jag ska zooma in lite nu, ska vi se, fel håll. Hello. Det är som ett sånt här litet, ett litet lock, och här står det keep me closed and keep me cool. Jag antar att vattnet kanske vaporerar. Oj oj. Pudret är i en, vad heter det, min type of skin color, alltså den är ljust beige.
Ska vi se här nu då. I'm scared. Oh, jag kommer göra det högra ögat först. Och sen så ska vi se skillnaden, okej? Okay? Så jag bländar ut. Jag hoppas att ni är lite i fokus i alla fall. Jag tar puder på borsten. Men gud, det känns som vatten. Det känns som att min borste är blöt. Jag var tvungen att titta så att den inte var det. Okej, det här var creepy. Mitt första intryck, om ni ser här nu, skit i mina lockar för det ska vi ögonskugga sen. Jag blir ganska mycket mörkare under det här ögat. Och den har typ lyft teckningen lite. Ska vi se om ni får någon fokus. Alltså den har typ jag har tappat lite teckning här längst in. Vilket i och för sig inte är någon katastrof, för det gör ingenting att man är lite blå liksom. Det kommer inte synas sen. Och jag är lite mörkare. Men det är också så här, vet, när man sätter någonting. När en yta är glansig så är det oftast lite ljusare. Och när den är matt så blir den lite mörkare. Men jag sätter det andra också. Sätter lite T-zonen och så. Och så får vi se hur det känns. Jag pratar lite mer om det. That's weird man. Jag kommer sätta mitt ansikte med mitt Studio Fix puder från MAC. Och det har ju NC15. Det kommer jag sätta i slutet av ansiktet, men inte på locken. För där jag tänker att det ska fortsätta få vara kladdigt till efteråt. Men alltså, känns jättesmooth. Det ser fint ut lite på avstånd. Just nu så är det lite mörkare. Men det är som sagt, resten av ansiktet är ganska glansigt. Det är ju inte under ögonen då. Det känns väldigt bra. Jag har ju väldigt mycket ögonlock under mina ögon. Så jag är rynkig. Det är inget problem för mig. Jag vet när det inte känns bra och när det känns bra. Det här känns bra, men vi får se. Väldigt spännande puder från Becca. Men jag vet inte. Väldigt konstigt, väldigt konstigt. Nu när jag har satt hela ansiktet så måste jag säga att den där färgskillnaden som jag pratade om tidigare syns inte speciellt mycket. Men alltså är man väldigt, väldigt fair eller väldigt, väldigt mörk i tonen, då kommer inte det där funka. För det kommer absolut att påverka din färg liksom som du har valt. Men det ser jättefint ut, det ser jättesmooth ut. Vi får se hur det blir. Jag måste dock säga att den där primern, NYX Foundation, är en av mina absoluta favorit foundation som har varit ett tag. Jag vet inte om det är primern eller vad det är. Det ser inte riktigt super fancy ut. Sen måste jag säga att jag inte sminkat på 3 veckor, känns det som. Så att det kanske är jag som är lite lost. Nästa grej vi ska testa i alla fall är från NYX Professional Makeup. Och det här är deras matte bronzer. Och jag har den här i färgen light. Och det här är en kompakt bronzer. Som har varit väldigt hypad på internet. Och den här har legat i min låda några månader nu. Men det har liksom inte hunnit med. Och nu när det har varit så himla varmt i sommar, så har det absolut inte hunnit med. Så jag kommer bronsa upp mitt ansikte med den här. Och det gör jag med en borste. En stor fluffig borste som heter Powder Vegan ifrån Sandstone. Väldigt pigmenterad. Alltså väldigt. Fin färg på mig, tror jag. Lite röd kanske. Allt ser ganska rött ut på mig. Jag har precis idag färgat mitt hår svart igen. Och jag färgade med en ganska kall blå färg. Och då är många bronzer ser väldigt röda ut på mig då, tycker jag. Jag ber om ursäkt om ljud och sånt inte är superbra. I'm working on it. Det här är första videon som jag spelar in i det nya i rummet i Göteborg. Och vi har fått dona det med de medlen vi hade med oss. Och jag ville hinna spela in den här idag eftersom jag... När ni ser den här så är det gårdagens video och det är ju... haffa eller blaffa för den här veckan. Och jag gjorde ju ingen förra veckan för att jag hade lite minisemester från YouTube-kanalen. På grund av att jag höll på att flytta då. Och imorgon... Alltså igår för er när ni ser den här videon, så börjar jag ju läsa på makeup-studion här i Göteborg. Så att jag har fått göra det jag kunde med det jag har liksom här. Vi hade ju bara en bil och åka ner med alla saker. Men den ser bra ut faktiskt. Jag tycker om den här nyansen på mig. Jag tycker det blir fint. Så NYX får ett pluspoäng. Det här var alltså NYX Professional Makeup Matte Bronzer. Nu kommer vi till det som jag tror att jag i alla fall är mest exalterad över. Finally, och det här är, den här har legat hos mig så himla länge. Det här är Anastasia Beverly Hills Glow Kit i färgen Dream. Och den här har legat hos mig, jag har inte ens öppnat den ur den här lilla cardboard grejen nu. Den här har alltså legat hos mig i, jag vet inte ens hur länge, så länge, och jag är så taggad. Det här är en av de finaste förpackningarna de har gjort hittills. Hollow, jättevackert, superfint, och... Wow, vilken tur att alla var hela, vad ledsna det har blivit annars. Det här är alltså deras senaste glow kit.
Och som ni vet så har jag alla Anastasia Beverly Hills Glow Kits som har släppt till Sverige. Det enda som jag inte har är Sweets, och det var för att det kom bara till USA. Älskar denna. Tydligen så är de här allihopa väldigt, man går väldigt rosa. Så att det är okej för mig. Jag ska bara swatcha några. Jag swatchar allihopa. 5 stycken fick plats. Åh, jävelens. Jag måste. Du sate. Jag vet inte hur mycket ni ser. Det var ju sämsta swatchesarna på universum ungefär. Jag ska bara ta, jag har en liten handduk här. Swatchhandduk, vet ni. Jävlar vad fin. Jag tror att jag vill använda den här första som jag swatchade, som heter Wish. Jag tror att det är den jag vill använda. Det är typ en brunrosa guld. I don't know, man, I don't know. Som vanligt applicerar jag ju alltid min highlighter med Linda Hallberg 306. Det är min favorit. Yes. Åh, fy fan vad fin färg. Oj. Den, hörni. Jävlar vad fin. Jag förstår varför det är så många utav mina fellow youtubers som har tyckt om den här. Och så går den i rosa så här. Oj, vad fin. Nu hade jag ju tänkt då med den paletten vi ska använda idag att göra rött, va? Och gult. Så jag vet inte hur bra rosa funkar på det. Men det skiter jag i. Wow, vad fint. I live. Jag ångrar ingenting. Jag behövde verkligen det här också, så good job. Gud vad fint, kolla. Girl. I'm gonna need it. Beautiful. Så bra. Nu ska vi se här vad vi har här näst nu då. Jag har väldigt limited space att jobba med, kan jag säga, när jag är på den här, i det här rummet. Det här rummet som jag och Fredrik ska bo i nu då i 3 månader är hälften så stort som mitt vanliga sminkrum är. Då kan ni tänka er. Nästa grej som jag tänker att vi ska leka med är det här. Jag fick ett pressutskick från Everdea, alltså colorsvibe.se, deras press. Och jag fick bland annat den här från Models Own. Jag fick hela deras nya grej och jag har varit så taggad. Jag har tagit ut den här, jag har tittat på den, men jag har inte använt den och jag har inte swatchat den. Och den ser för det första ut så här. Och sen tror jag att många av er kommer tycka om det här, även om jag tycker att det är lite uttjatat. Kolla vad fin. Jävla fin, den här gula, ska vi swatcha några, jag har inte gjort det. Så krämiga. Ni vet ju att mina åsikter aldrig ändras, gud vad fina. Aldrig ändras för att jag får någonting i pressutskick, men de här ser jättefina ut. Den gula ser lite mesig ut. Men det är okej. Ska vi testa ett skimmer också kanske, jag tar den här röda här uppe. Ser också jättefin ut, jag vill testa ett till. Alltså det är några veckor sedan jag fick hem det här och jag har inte hunnit testa det. Alltså det, för det första har jag inte gått med värmen och sen med flytt och allting, och jag har jobbat heltid nu ända tills vi åkte. Så att ja, jag har inte hunnit, men nu kör vi tycker jag. Så jag kommer göra någonting med den här paletten idag, hoppas att ni tycker att det är kul. Jag vet som sagt att de här färgerna är lite uttjatade, men vi ska snart prata om någonting som är lite mer bougie. Jag kommer börja med den här gula och jag tar det med en Morphe E29. Och jag kommer göra ena ögat här med er och sen gör jag det andra ögat off cam. Spontant, jättefin gul. Inga konstigheter egentligen. Vi ska se hur den bländar uppe på en blöt bas eller en kladdig bas. Superfint. Den här gula var superpigmenterad, jättelätt att arbeta med. Ser ut som att den bygger upp fint. Inga konstigheter egentligen. Så himla fin verkligen. Sedan så tar jag Morphe E17 och går in i den orangea shaden i samma palett. Bländar också jättefin, men inte riktigt lika fin som den första shaden, måste jag nog säga. Vi tar lite av den större fluffiga borsten igen. Den orangea bländade faktiskt helt okej, inget super special, den gula var finare. Och de här har faktiskt bländat lite ihop nu, vilket jag inte tycker om alls. Utan nu ser det här ut nästan som att det är en färg och inte två. Så jag kommer bara dutta lite av den gula över den här. Och försöka tänka på det sen när jag bländar mer, att jag inte ska blända ihop dem. Men pigmenteringen och bländheten är inga konstigheter, de bländar bort lite. Men inte superfarligt måste jag ändå säga. Inte alls farligt. Not too bad.
Nu tar jag Linda Hallberg 304 och den här röda, som är alltså den klarröda skuggan. Trycker den här ute. Jo då, där. Jag fick gräva lite. Det är inte vad jag ser i alla fall någon fallout än, alltså alls. Utan även om jag lägger ganska mycket pigment, så verkar det inte vara, oj oj oj, den här bländar bort också. Nej. Alltså det är ju inte så att den är ful, den är bara lite patchy. Lite. Jag tar min favorit Sigma E40 bara och ser vad jag kan. Oj. No. Oh. No. Jag ville att den här skulle vara bra so bad, men det är den inte. Jaha hörni, jag får göra det här till ett cut crease så att vi räddar upp det lite. Nu har jag gjort båda ögonen likadana och nästa sak som vi ska testa är Tom Ford's Eye Defining Pen. Och den här fick jag ifrån Fredrik bara häromdagen. För att fira att vi har åkt till Göteborg, att det är makeup-studion, allt nu är ett sånt där going-a som jag redan har pratat om i den här videon. Så tack så mycket älskling för den här, jag vet att han är ute i köket nu och hör mig så att tack älskling! Så nu ska jag äntligen få testa det här och det här är alltså Tom Ford's super bougie eyeliner. Och den är alltså dubbelsidig, det är en liten fälttippsida och en liten brushsida. Och jag vet inte vilka jag kommer föredra, men det är liksom, jag vet inte hur jag ska visa er utan att det blir så. Jag tror att jag kommer börja med den här lilla, alltså jag tror inte ni ser hur liten den här är alltså. För att linea upp lite eyeliner liksom. Så jag hoppas att ni ser någonting nu. Jag kanske borde ta den här lilla. Den här lilla. Så kör vi. Är ni i fokus tror ni? Titta där. Helvete vad pigmenterad. För er som inte har koll på mina eyeliner preferenser så är ju NYX Epic Ink Liner min absoluta favorit. Men wow vad liten spetsen är. Och jag vet inte ens hur jag ska. Jag vill testa den andra sidan också. Gud vilken liten, var pigmenterad och svart och... Jag tar den andra sidan, den är betydligt större. Oj. Och som sagt, den här sidan som jag använder nu är den som har små strå, hårstrån eller små strån liksom. Oj vad lätt. Beautiful. Jag gör min andra eyeliner och sen så sätter jag på lite fransar och sen så går vi vidare. Så nu har jag tagit på ett par fransar och de jag har använt är stylen Maroa ifrån Champions Lash. Och de här fick jag, nu ska vi se här, jag ska bara plocka ner de här. Jag har packat allt det andra. Det här är alltså stylen Maroa ifrån Champions Lash och de finns på Instagram och jag fick dem här hemskickade till mig för några veckor sedan. Jag har inte direkt hunnit testa dem men de är super fina och jättebekväma. Men jag kom ju på att jag skulle ju använda en glitter eyeliner idag för det har jag en ny och det är Urban Decay's Heavy Metal och det här är i färgen Distortion. Jag har också köpt i färgen Midnight Cowboy men det här är den som jag tänker kommer, som jag vill testa idag helt enkelt. Så den kör vi på och ni vet att jag älskar glitter eyeliner, jag tycker det är jättefint. Det är min favoritgrej typ, så det här Distortion är typ, den är vit baserad. Den är iridescent och det är grönt, lila, blått kanske i den. Så jag kommer lägga den längs min cut crease rand och det skulle jag kanske ha gjort innan jag la fransarna. Men jag lägger den ändå och så får vi se hur det ser ut här helt enkelt. Oh, den här lilla wanden är superliten. Åh, vilken fin. Jag älskar sån här iridescent. Det var väldigt svårt med fransarna på. Men alltså jag är så glad över den här. Den här färgen påminner mig så mycket om min absoluta favorit glitter eyeliner. Och det är Kiko nummer 01. Alltså deras glitter eyeliner i färgen 01. Och den är typ mer eller mindre slut. Så jag är jätteglad över den här färgen. Sitter, känns jättebra. Svider inte. Jag har lite eksem på mina ögon och den svider inte. Vilket jag tycker att till exempel H&M's glitter eyeliner gör. Jag använder dem ändå men inte så bra kanske.
Okej, så det är några saker som jag har en åsikt om lite mer än de andra. Så jag tänker att vi sammanfattar lite grann. Det första är ju då den jag testade först, det här är ju Kiehl's Glow Formula då. Det är jättesvårt att säga någonting om en primer tycker jag. Och speciellt det här som är som en hudvårdande primer. Men den känns bra och så. Däremot så har det släppt lite på näsan redan. Och jag kan inte svara på om det var att jag duttade för hårt, om det var concealer eller foundationen eller vad det är. Det behöver inte betyda att det är den här primern eller den här hudvården. Men däremot kan jag säga att jag har en ganska konstig näsa, för jag har inte oljig, men det har en tendens att släppa på näsan. Och ofta märker jag det att med vissa primers blir det värre. Däremot så är det ju bara ge fan i att använda den här på näsan ifall att det skulle vara så. Men det märkte jag direkt i alla fall. Tom Ford eyeliner är jag ju inte chockad över att jag tyckte om. Inte alls faktiskt. Eyeliner är inte on fleek idag, men jag har sminkat mig på flera veckor så det känns okej. Tack igen älskling för den här, den är så fin. Jag är så glad att jag äger den här. Det är nog min finaste, mest bougie produkt jag äger tror jag. Bäckapudret, jättekonstig känsla, det ser jättefint ut nu, inte ett dugg torrt ut eller sådär. Jag får testa den flera gånger med andra grejer, andra produkter under, annan concealer och sånt, så får vi se hur det känns. Väldigt kul produkt, väldigt taggad, den kändes väldigt konstig, den kändes verkligen blöt, inte nu obvi. Men när jag la dit den så kändes den jätteblöt och jättekonstig. Så det känns ju kul såklart, att den gjorde lite vad den sa. Models Own Blaze Palette. Jag är jättebesviken, jag måste säga det. Jag får testa den här lite mer såklart. Jag kommer göra det redan i veckan kan jag tänka mig. Kanske funkar det bättre med en blöt bas eller en riktigt kladdig bas, alltså som är en kladdig bas. Vissa skuggor går jättebra över det och vissa inte alls. Men på det här sättet med bara en concealer, och Prolong Wear concealer är väldigt lik Prolong Wear paint pot som jag vanligtvis använder, så känner jag att den inte var superfin. Däremot så är ögonlooken fin nu, men det är ju liksom ingenting speciellt alls. Kanske som en vardagspalett om man vill ha, den är ändå billig. Den är, jag tror att den kostade, nu har inte jag en lapp där. Jag fick en lapp med i pressutskicket på alla grejer jag fick, liksom vad de kostade på hemsidan. Men jag länkar den här nere om jag kommer ihåg det. Och Color Swipe i alla fall är det som har Models Own. Och för priset så är den jättefin tycker jag. Den är ganska slik också, den är lätt att torka av, den är lätt att ha med sig. Den känns ganska sturdy och allt sådär. Så att vi får se, jag har ju också bara testat 4 eller 5 utav skuggorna. Så jag vill gärna testa de här bruna här borta lite mer. Så att jag säger inte nej, jag säger bara nej idag. Dream Glow Kit ifrån Anastasia i Beverly Hills. Beautiful, kommer att använda massa, jag är så glad att köpt den som vanligt. Anastasia Beverly Hills har min favoritformula på highlighters, det vet ni vid det här laget. Ni ser ju hur blinding den här är. Däremot så måste jag säga att den är inte falla, för den är väldigt väldigt glittrig. Jag gillar ju det. Who the fuck cares, jag tycker det är fint. Så, de andra sakerna hade jag inte någon jättestor åsikt om. Så tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att följa mig här på YouTube-kanalen, eftersom jag numera, när ni ser det här, har börjat läsa till makeupartist. Och det kommer massa videor angående det i framtiden. Ha en fantastisk dag, gå med i min Facebookgrupp Smink och skönhet, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!